I den här genomgången visar jag hur man gör ett cirkeldiagram i Excel. Jag kommer utgå från den här tabellen som jag markerar och klickar på infoga. Här väljer jag nu cirkeldiagram som är bra att använda om man vill visa fördelningen av svarsalternativen. Jag flyttar upp diagrammet så det kommer lite närmare tabellen. Ändrar jag nu i tabellens värden så ändras också cirkeldiagrammet i och med att de är kopplade till varandra. Jag vill byta rubrik från antal elever till hur eleverna i 7A tar sig till skolan. Och jag skulle också vilja ha värden inuti de här cirkelsektorerna så att det blir ännu tydligare vad det är som visas. Så jag markerar cirkeldiagrammet, klickar på plusknappen och klickar i rutan för dataetiketter. Då ser vi att antalet elever som har svarat respektive färdsätt visas. Men jag skulle vilja ha fördelningen i procent så jag klickar på ett sådant värde och då ser ni att alla värden blir markerade. Ute till höger finns det då en knapp som heter etikettalternativ. Den klickar jag på och får då lite olika alternativ. Jag tar bort värde och ersätter det med procent istället. Och jag skulle dessutom vilja ha kategorinamnen så att det blir ännu tydligare. Jag vill ha dem på utsidan av cirkeldiagrammet, så där nu är jag nöjd. De här färgförklaringarna tycker jag nu blir lite överflödiga, så de markerar jag och man kan flytta dem till höger eller till vänster eller i överkant av diagrammet. Men jag tar bort dem genom att trycka på delete. Så där, precis som i de andra diagrammen kan jag också byta färg. Jag kan till exempel markera färgen genom att klicka två gånger på cirkelsektorn för cykel, högerklicka och byta den fyllningen till exempelvis grön. Sådär. Nu är jag nöjd med mitt cirkeldiagram.